Jag tänkte visa hur man kan skapa ett tredimensionellt rum eller ett rum i perspektiv. Och i detta fall så har jag gjort den bakre väggen här, inre väggen i rummet. Och den ligger på ett eget lager och sen så har jag skapat ett nytt lager där jag ska skapa sidorna, väggarna. Och i detta fall så använder jag rektangulära markeringsverktyget och jag gör en rektangel som motsvarar höjden på den inre väggen där. Och säg att jag vill ha röd färg där, så väljer jag Paint Bucket och sen så häller jag i den färgen där. Och för att få perspektiv känslan på den här så går jag in på Edit, Transform, Perspective för att få markeringspunkter här som jag kan dra i. Och om jag till exempel drar här nu i hörnpunkten här så kommer båda de där hörnpunkterna på motstående sidor att flytta på sig lika mycket. Den här mittpunkten bestämmer liksom var mitten är på och den flyttar sig inte mitten på den här sträckan. Så den kan jag skjuta i höjdled i detta fallet här så den passar in i den formen eller det rummet jag vill ha där. Och när jag är nöjd med det så måste jag välja Apply till den förändring som jag har gjort där. Nu kan vi skulle ha likadan vägg på andra sidan där och då kan jag bara göra så att jag väljer Command C för att kopiera och så Command V för att klistra in den. Och i detta fallet så ligger den ju här. Och då kan jag välja Edit och sen Transform, Flip Horizontal. Så ändrar den sig åt det andra hållet där så den blir spegelvänd. Så kan jag flytta den dit där jag vill ha den. Och nu hade jag ju gömt den andra där bara för att ni skulle se den. Och jag kan ju också välja då att gå in på Edit om jag vill passa in den lite bättre. Och välja Transform Perspective. Så kan jag skjuta in den här lite. Så. Och så måste jag bekräfta det också. Nu kanske jag vill ha ett golv här. Och då tänker jag att jag ska ha ett golv där jag utgår från en bild som jag redan har här. Och om jag väljer att kopiera en del av den här bilden. Och sen klistra in den på ett lager i den första bilden här. Så får jag en bild som så att säga är ganska stor i detta fallet. Här kan jag välja att gå in då på Edit, Transform och Perspektiv. Jag skulle kunna göra skala på den först, vilket kanske hade varit lättare. Så där kan vi välja att göra det först. Så vi anpassar den till storleken här. Scale. Och nu ser jag ju väldigt lite av vad bilden är, för den var mycket högre upplösning än den andra. Så jag gör helt enkelt så att den passar bilden här. Och sen måste jag bekräfta det. Sen zooma in. Och här ska vi då också nu välja då Image, Edit menar jag, Transform och så tar vi och gör den i perspektiv där. Nu kan jag säga förändra bilden där så att den passar in i mitt sammanhang. Och här får jag dra ner den lite på det här hållet också. Nu blir det lite trixigare när man ska förändra på flera håll samtidigt. Men med lite fix så går det.
Så nu får jag försöka få in den här i sitt sammanhang. Sen när ni har fått den där ni vill ha den, så ser ni också att du nu har fått det så att det blir ett perspektiv på den här bilden. Det känns som den liksom lutar inåt bilden. Och då väljer jag också apply där. Så kan ni liksom använda både de enkla medlen som finns med olika formerna i Photoshop. Men ni kan också då använda färdiga golv eller tak eller andra saker som ni vill ha.